men då förväntas ju lyssna att vi ska svara på väldigt liksom personliga frågor, men det kanske är bra. Hej och välkommen till Nordgren Epsteins telefonsvarare. Här kan du som vill ställa en fråga inför vårt telefonväxteri tisdagen den 19 maj prata in ett meddelande. Jag var inte fullt vet ju att jag är drogexpert. Jag har nördiga kunskaper om det där, fast flaggar jag inte med. Jag har skrivit flera uppslagsböcker och ledande böcker om konstiga droger och drogernas historia framförallt. Jag har en av de böckerna hemma, en kompis gav den till mig, så sa han så här att ja, om det är tråkigt du inte vet vad vi ska prata om, ska du bara ta den här boken och så ställa Thomas inför faktum. Har du verkligen skrivit detta? Berätta också vad du heter och lämna gärna telefonnummer. Tänk om ingen ringer. Du har publicerat 2 romaner. Fick du några riktigt feta stipendier där? Yes. Du var inte tillräckligt bra. Det handlar inte om att vara bra. Det handlar om... det gör det väl. Lite. Jo, men det handlar om att liksom orka med det i livet och vara författare också. Noll pengar och jobbigt. Ja. Det är jättesvårt att skriva böcker. Den är ändå skriven... Och varför hoppar du av? Men det kan man fråga dig. Alltså, varför hoppar du av författarkarriären? Ja, det jag hoppar inte av. Jag delkar mig in på Facebook-sidan. Och man kan ringa. Vi har en telefonsvarare. Vad är numret, Thomas? Det är 08-784-3951. Ja. Och sen är ju e-postadressen Nordgren Epstein i ett ord. Nordgren Epstein, snabela, Sveriges Radio, ett ord, .se. Ring gärna. Ställ vilka frågor ni vill. Men jag vill helst ha frågor om barn och fostran, mat och litteratur. Om du till exempel inte vet vad ska jag läsa i sommar, så kommer jag hjälpa dig. Jag vill gärna fråga om tyska delstater och om medeltida italienska. Hej då! Vad vill ni inte ha frågor om? Inte allt för privata. Inte sådär relationer med barnen. Jag kan prata om vänskap. Jag kan prata om också. Ex-fru. Vad är livets mening?